Jag promenerade till Heikintori för att köpa en sovplatsbiljett till Uleåborgståget. Förhoppningsvis skulle någon av mina kollegor kunna skjutsa mig till Karoma. Bästa ting att fråga. Tanken att Milla och Aira trots allt hade misstagit sig och att Elina faktiskt hade träffat Levi Centi tedde sig allt intressantare. Visst var jag fördomsfull. Jag kunde lätt föreställa mig en inställsam kringresande predikant som klädd i en blanksvart kostym hotade gamla tanter med helvetet om de så mycket som vågade glutta på glamour. Däremot hade jag svårt att komma underfund med Nina Kosinen. Enligt Tarja Kivimäki var Ninas problem rena löjan, men själv uppfattade jag henne som djupt ångestfylld. Förhoppningsvis skulle stjärnorna snart spå henne en ljusare framtid. Jag hade precis hunnit ut på gamla Mankansvägen när mobilen ringde. Trots att jag inte gillar att köra och prata i telefon samtidigt valde jag att svara. Kanske hade Haltonen gripits. Bertie här, tjena, hördes det ur telefonen. Du behöver inte längre oroa dig för Haltonen. Vi vet var han finns. Han har förskansat sig i en öde stuga i Nox och har dessutom tagit Palo som gisslan. Han norpade Palo när han var på väg hem från företagsläkaren med ett recept på lugnande medel. Nio.